all on fire, Mike. Tjena! Välkomna till Fire Mike testar. Jag har en sån här Power King. Sån här. Jag ser om jag kan hålla den, som ni ser. Där. En Marbella. Och det är White Peach. Och jag vet inte riktigt vad den ska smaka, men vi får öppna och kolla läget. Jag ser om jag lyckas. Ser hon med? Luktar det gott? Jag vet inte vad peach, vad fan kan det stå för? Se vad det står för någonting, om jag kan läsa mig till. Lite dålig på den här var... Nej, det står bara sötningsbed. Givetvis så står det inte vad det är. Om det är persika eller vad det kan vara. Nej, den var ju inte äcklig i alla fall. Lite annorlunda var den. Men den har en liten bäskaktig eftersmak. Får inte riktigt fram vad det är. Ja, vad kan man säga? Det kan inte vara någon av mina favoriter precis. Men det går ju att dricka, men det... Det kanske inte är den här, den första jag tar i hyllan när jag kommer in och ska suga på någonting. Men ja, precis betygsätta den här. Ja, det blir inget högt betyg. Det är en liten annorlunda smak. Men ja, kan man säga, den släcker ju törsten det så att... Ja, den får 6 utav 10 i alla fall på min lilla skala. Och det kör på. 6 av 10. Ha det bra med er. Chilling.